Rasmus Sjöström seger mot Vetlanda. 7-2 blir det idag. Vad säger du om matchen? Det känns som att vi har en väl kontrollerad match och har koll på Vetlanda över 90 minuter. Och sen så gör vi våra grejer i 90 minuter också. Sen så... Ja, de anfaller inte speciellt mycket tycker jag. Så det blir ju mest att vi får stå lite och vänta på dem. Men när vi väl får boll så tycker jag att vi gör riktigt bra. Vetlanda tog ändå ledningen i matchen, men det kändes inte som att det oroade det speciellt mycket. Nej. Om man jämför med hur det var tidigare så kanske vi hade varit lite mer stressade. Men nu vet vi vad vi ska göra och vi vet att matchen är inte slut förrän det har gått 90 minuter när domaren blåser av. Och vi vet att gör vi det vi ska så kommer vi göra mål. Det är inte frågan om att vi inte kommer ut, utan snarare när vi gör mål. Och vi vet att vi är jäkligt bra. Och behöver man inte stressa upp sig heller. Återigen en match med två insläppta idag. Senaste 6 matcherna har det inte varit insläppt mer än 3. Vad säger du om försvarsspelet? Ja, men det funkar rätt bra just nu. Det är som Micke sa tidigare i någon intervju, att det är blåställt på. Det är det som gäller varje match. Det spelar ingen roll vilket lag som står på andra sidan planhalvan, utan alla vet vilket jobb som krävs för att det ska ta 2 poäng. Ju färre mål vi släpper in, desto färre mål behöver vi göra framåt. Det är en betryggande egenskap vi har just nu. Vi släpper in ganska mycket mål. Hammarby borta på fredag. Tredje matchen den här veckan. Andra för dig. Hur ska det bli att åka upp dit? Nej, skitroligt. Det brukar alltid vara roliga matcher på Zinkensdamm. Det brukar vara mycket folk och bra drag och alltid roliga matcher mot Bayern. Så det ska bli skitkul. Martin Anström seger mot Vetlanda. Vad säger du om den här vinsten? Ja, men bra match tycker jag. Vad ska man säga, gediget liksom, tycker jag. Vi släpper inte till så mycket lägen och vi spelar hyggligt anfallsspel också och gör lite vad som krävs idag, tycker jag. Samtidigt som vi gör 7 mål, släpper in 2 och vinner med 5 mål mot ett bra lag. Så det är klart vi ska vara nöjda med vår insats. Men det kändes som en ramstark, stabil insats tycker jag. 10 matcher utan förlust. Vad säger du om formen ni är inne i nu? Ja, men vi har hittat ett spel nu som funkar bra för oss och som vi känns väldigt trygga i liksom. Sen om vi ska hålla på och räkna så där, det vet jag inte, men det är klart att vi ser ut att vara på rätt spår liksom. Att vi får resultaten med oss och vi spelar bra över 90 minuter de flesta matcherna. Så att det är klart att det är roligare att spela nu och det känns bra. Går det att lyfta ut någonting och peka på det är tack vare det här att det går bra just nu, eller är det liksom helheten? Nej, men jag skulle säga att det är liksom själva grundtryggheten, att vi kan vara lite mer aggressiva, vi kan vara lite mer kaxiga när vi ställer frågor och utmanar och sådär. Vi känner oss lite mer till fred med situationen med kring vårt spel och lugna och trygga i det vi gör, som gör att vi kan spela ut på ett annat sätt. Och sen så släpper man in 2 mål, så det är klart att man har en god chans att vinna matcher, så klart att defensiven ska lyftas fram också. Jag pratade med Ramme om det också. Defensiven har inte varit fler än 3 mål insläppta senaste 6 matcherna. Vad säger du om det? Nej, men det är starkt såklart. Och då har vi mött många bra lag här också som inte gör så mycket mål, som inte gör så mycket mål på oss. Så det är klart att det känns bra. Det är nyckeln för att kunna vinna matchen. Hammarby borta, Zinkensdamm fredag. Hur känns det? Ja, det kommer bli en tuff match, men det är en av säsongens roligaste matcher att spela mot Bayern på Zinken. Så det ser vi fram emot. Tack så mycket. Tack så mycket.